Välkommen till de senaste nätnyheterna från 50 Juli-stiftelsen. Det är den 25 maj 2020 och här är några av de viktigaste sakerna som har hänt på senaste tiden. Vi ska börja prata om brevhemligheten som regeringen nu vill urholka. Sveriges Radio förklarar saken så här. Brevbärare ska få larma tull och polis om de misstänker att din post innehåller knark eller vapen. Det tillsätter regeringen en utredning om idag. Och Detta är en nyhet från tidigare i månaden. Ja, för det första så kan man ju fråga sig vad vi ska med en utredning till om regeringen redan har bestämt vad den ska komma fram till. Utredningar är ju till för att saker och ting ska belysas allsidigt från alla sidor om man ska komma fram till vad som är lämpligast. Men här så har man tydligen bestämt i förväg igen vad utredningen ska komma fram till. Och problemet med detta, det är ju... Det finns många problem med det här. Men ett problem med det här är att vår rätt till privatliv och privat korrespondens. Det är skyddat i grundlagen. Och det är skyddat i Europakonventionen om de mänskliga rättigheterna. Brevhemligheten är en mänsklig rättighet. Och det är alltså den som regeringen nu vill in och, och peta i. Eh, och det här är allvarligt på, på många sätt. Eh, och framförallt så är det ju som så att de grundläggande mänskliga fri och rättigheterna. De finns där av en anledning. De finns där för att staten inte ska begå övergrepp mot de enskilda medborgarna. Och därför så ska man inte, inte tafsa på, på de här grundläggande fri och rättigheterna. Eh, och eh, digitaliseringsminister Anders Ygeman. Han säger så här. Ja, det är den här knepiga avvägningen mellan de grundlagsfästa rättigheten till brevhemlighet och värdet av att, att uh, kunna bekämpa brottslighet på det här sättet. Och det här är intressant. Man kan naturligtvis alltid säga att uh, vi ska göra en avvägning mellan det ena och det andra och våra grundläggande fri och rättigheter. Men varje gång man gör en sån avvägning eller en sån kompromiss. Ja, då innebär det ju med nödvändighet att våra fri och rättigheter urholkas. Då innebär det med nödvändighet att våra fri och rättigheter försvagas. Eftersom man ska kompromissa. Om man ska kompromissa no om någonting som, som är hugget i sten som, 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 som är en grundregel, alltså en grundläggande fri och rättighet. Om man ska kompromissa mellan det och någonting annat. Ja, då blir det ju resultatet att man minskar Uh, utrymmet för de, fri, de demokratiska och medborgerliga fri och rättigheterna. Och det här är en process som vi ser i många sammanhang. Uh, inte minst när det gäller de digitala frågorna. Uh, att uh, man vill, vill balansera eller inskränka eller uh, anpassa eller uh, avväga det ena eller det andra mot de, de mänskliga och grundläggande fri och rättigheterna. Vilket är en farlig utveckling för om man håller på så här tillräckligt länge, ja då är ju snart de grundläggande fri och rättigheter som ska skydda oss mot staten helt urholkade och värdelösa. Så det här är någonting som vi får hålla ögonen på. Och som sagt Brevhemligheten är ju skyddad i grundlagen så det kanske ska bli intressant att se hur regeringen hade tänkt ta sig förbi den invändningen. Vi går vidare. I USA så har deras justitieminister, alltså deras attorney general Bill Barr uttryckt starka åsikter om Apple och menar att det är dags att Apple och andra, andra tillverkare och operatörer ger den amerikanska regeringen tillgång till en bakdörr för att komma åt dels krypterad kommunikation men i just det här fallet även krypterade enheter. I det fall som diskuteras just nu så har i och för sig amerikanska FBI ändå lyckats ta sig in i den aktuella telefonen. Men BAR är ändå förvånad och kräver, att, kräver på nytt man säga, för det här, det här är ju en neverending story. Att tillverkarna av mobiltelefoner ska göra det möjligt för staten att ta sig in bakvägen i dem. Och det finns som sagt inga bakdörrar som bara är öppen för goda krafter. Uh, och uh, i den mån man nu kan, kan säga att staten är en god kraft för staten kan ju också missbruka, uh, missbruka möjligheten att, uh, att ta sig in i telefoner. Det behöver inte bara, behandla, uh, bara handla om att, uh, att bekämpa brott. Uh, utan uh, det kan ju handla om andra saker. Att man, man vill snoka i människors privatliv och kartlägga oppositionella med mera. Uh, men uh, en bakdörr vill den amerikanska justitieministern ändå ha. Och det, den här diskussionen pågår. Och samtidigt så har EUs samordnare mot terrorism gått ut och sagt att nu när EU ändå håller på att ta fram ett nytt stort fint direktiv. The Digital Services Act. Så vill han att Uh, den även ska omfatta lagstiftning mot kryptering eller om kryptering. Men det blir ju mot kryptering därför att uh, på samma sätt som de amerikanska myndigheterna så är de europeiska myndigheterna irriterade över att de inte kan komma åt allt som människor gör på nätet. Och Både när det gäller enheter och när det gäller kommunikation uh, så, så är det ju som så att det finns ju inga bakdörrar som, som Uh, bara kan öppnas för vissa. Om man skapar bakdörrar då blir de åtkomliga för alla. Även för uh, kriminella element, cyberbrottslingar, uh, främmande makt, spioner och gud vet vad. Uh, så därför så bör den dörren hållas stängd. Vi går vidare. Det här är intressant. Den tyska författningsdomstolen i Karlsruhe har beslutat att den tyska underrättelsetjänsten BNDs övervakning av icke-tyskar utanför Tyskland måste upphöra. Och BND har ju då varit del i den amerikanska massövervakningen och hjälpt till att skopa upp all kommunikation man har lyckats komma över och sända den vidare till NSA. Eh, och nu säger alltså domstolen att eh, så här får det inte vara därför att eh, den tyska lagen och den tyska grundlagen den gäller för BND, den gäller i Tyskland eh, om det handlar om tyska medborgare, men det gäller även utanför Tyskland när det gäller icke tyska medborgare. Det intressanta är inte vem övervakningen riktar sig mot eller insamlingen riktar sig mot. Utan att myndigheten följer lagen. Och det här är ju rätt, rätt intressant. Och Rimligen så innebär detta att BND inte längre kommer att kunna delta i Eh, USAs globala massövervakning som ju organiseras av NSA. Eh, och det här blir ju också intressant för oss svenskar. Eftersom eh, den svenska FRA-lagen lider av samma problem som de tyska eh, ja, övervaknings och, och eh, massövervakningssystemen har lidit av. Eh, vi är ju också med och skopar upp information om människor förhållanden i andra länder som vi sen delar med oss av till bland annat NSA. Så det ska bli intressant och vi kan dessutom nämna att FRA-lagen för övrigt är uppe till prövning i Europadomstolen. Och där ska de inte ha helt fel komma en dom någorlunda snart. Vi går vidare. EU och Fake News. Det diskuteras ju nu i Coronatider rätt mycket om att, att man måste göra insatser mot, mot fake news. Och man, man har pressat både Facebook och Youtube eh, till att eh, mer eller mindre börja censurera saker som inte är helt i linje med eh, WHOs rekommendationer. Vilket kompliceras eftersom WHOs rekommendationer ändras hela tiden. Eh, eller som inte är i linje med eh, vad regeringarna vill att folk ska göra. Då handlar det kanske framförallt om, om att man eh, censurerar sådana yttranden som, som opponerar sig mot lockdowns av olika slag. Eh, och, eh, det här är ju allvarligt ur, ett yttrandefrihets, ur en yttrandefrihetssynpunkt till att, eh, till att börja med. Um... Och det blir ännu mer komplicerat eftersom olika länder då, som man försöker anpassa sig till har olika modeller för hur man ska hantera det här. En del länder har total lockdown, andra har ett mer öppet förhållningssätt. Och ska Youtube och, och Facebook kunna stryka alla regeringar medhårs in. måste det innebära att ett visst budskap censureras i ett land och det rakt motsatta budskapet censureras i ett annat land. Vilket blir väldigt märkligt och komplicerat eftersom internet är globalt och gränslöst. Eh, nåväl. Eh, EU har gjort en, en, en någon slags roadmap map sen många år tillbaka för att försöka hantera fake news och vill då försöka lägga sig i det här. Eh, och det har inte blivit så jättemycket av det. Men det som är oroväckande i det här sammanhanget. Det är uppladdningsfilter. Vi fick ju ett uppladdningsfilter, sagt regler som kräver ett uppladdningsfilter. Med det nya Copyright-direktivet förra året i EU. Och det här det innebär att man, man, man etablerar principen om, om uppladdningsfilter. Att, sak, att ett, allt som människor laddas upp ska filtreras analyseras och sen ska det avgöras om det får lov att publiceras eller inte. Och när det gäller upphovsrättsdirektivet, ja då handlar det ju det här främst om, om frågan om om det är upphovsrättsskyddat material eller inte. Men nu är det ett, ytterligare ett direktiv på gång, eller en förordning, på, på gång genom EU och det handlar om terrorrelaterat innehåll online. Och där föreskriver man direkt uppladdningsfilter. Eh, och det här blir ju intressant därför att nu tar man då steget från uppladdningsfilter för att stoppa upphovsrättsskyddat material till uppladdningsfilter eh, som är till för att, att stoppa vissa åsikter och yttranden. Förvisso säkert osympatiska åsikter och yttranden men ändå. Men man flyttar hela tiden, hela tiden målstolpen eller gränsstolparna. Det, det, det blir en ändamålsglidning. Först etablerar man principen uppladdningsfilter och nu utökar man den till att, att omfatta åsikter. Och när det väl är gjort, ja då är det ju bara fråga om vilket humör eh, politikerna är på. Vilka åsikter de kan tänkas vilja förbjuda och stoppa med dessa uppladdningsfilter. Eh, så det där är en intressant sak att hålla ögonen på. Det där det var några av de saker som har hänt på senaste tiden i nätvärlden. Och du följer som vanligt utvecklingen på 5juli.se.